Ja! The world has changed. How do we know how to respond to it? Timing är att träffa rätt. Timing är att haka på trenden vid rätt tillfälle. Can you get out of your own head and see things from someone else's point of view? Annexet är idag fyllt med potential och kunskap. Jag måste säga att det är över mina förväntningar. Jag har varit på ganska många konferenser. Ja, det är framförallt föreläsarna tycker jag som håller väldigt bra klass. Det är liksom teknisk hög nivå på det man gör. Jag är väl här för att utbyta erfarenheter men också för att någonstans visa att man inte behöver vara en kille i kostym för att jobba med försäljning. Det handlar om den kollektiv kompetens. Vi måste förstå varandra. Vad är det som driver oss? Hur ska vi nå fram? As a leader, you must create a climate with tolerance for mistakes. Vinnaren är Academic World! Fantastiskt! Otrolig merit med så här konkurrens! Vilken ära, jag är så tacksam! En jättehäftig boost! Jag är väldigt glad och väldigt hedrad. Oj, omtumlande, jättekul, jättestolt! Så awesome!